Emo-flottis. Marika här, eller tullkonst. Vi ska göra den här mjöl. Mjölgrejen. Vi har fått den här idén från Moa Mördres. Som är awesome. Alltså, ja. Om du nog ser den, jag tror inte någon kommer hända, men om du gör det. Ja, lovely. Alltså din stil, vi ska rätt till tår. Okej. Kör. Ja, alltså smakar typ såhär. Måste göra folk. Ja, det var så det kommer ihåg. Inte för mig. Okej. Efter att vi har gjort 3 stycken challenges. Fy fan. Så har vi alltså